både på syd och norr. Om jag minns rätt nu så slog vi ut 2 av 4 på respektive syd och norr förra veckan. Ja, det gjorde det. Och jag tänkte att övningen idag för röd 1 och röd 5 får ju vara att försöka bli 100%iga den här gången. Och det är ju lite lurigt när vi skjuter robot 15 att för förra veckan så passerar ju ett antal robotar som bara går förbi målet. Om det beror på att vi släpper för mycket robotar samtidigt eller vad det är för någonting. Ja, det får röd 1 och röd 5 jobba med idag. Så vi liksom får en träff i varje båt den här gången. I övrigt så förra veckan så hade vi ett SA-8-system här ute som stod där den här spanplutonen står idag. Det SA-8-systemet plockade vi ut. Men vi lyckades inte plocka ut det hela SA-8-systemet som står. Ni ser inte min pekare va förresten? Nej. Nej, men det SA-8-systemet som finns på kartan här, det lyckades vi inte slå ut förra gången. Så det står kvar idag. Och det här SA-8-systemet, det stör oss ganska mycket. Så att blå 1, idag vill jag ha det här utslaget. För blå 5 ska in och jobba i sundet och slå ut de här båtarna och ubåtarna som ligger här inne. Gul 1 ska in och slå ut helikoptrar som far runt här inne i sundet. Och det är klart, det kan man göra om man går lågt och håller sig borta från SA-8-systemet. Men det är ju när man börjar manövrera här inne och det blir lite kaotiskt. Då, om man ska ta vägen någonstans, så är det ju lätt att man går in i den här riskzonen om inte det är utslaget. Så blå 1. Känner ingen press, men tack gärna. Så det var väl lite blandat resultat förra gången. Inte 100% i utslagning av det vi skulle slå ut, men delvis, om det var svar på din fråga, Lasse. Tack. Som jag sa då, röd 1, det är båtar i syd. Ligger lite olika grupperade idag jämfört med förra veckan. Kan finnas andra störande moment här ute också, det vet man inte. Det vi vet generellt sett idag på kartan, det är att troligtvis finns det lite större jakthot idag än vad det fanns förra veckan. Så man har förstärkt med jakten, så att kolla eran sexa, hjälp varann, håll ihop så ni inte har någonting på er. De här fartygen är alla typ korvettmålningar. Yes, det är de. Och det är samma sak för röd 5. Kan vara fler störande moment. Akter för jakt. Här har vi S8-systemet. Samma sak här egentligen. Större jakthot än förra gången i hela området. Men prioriterat att slå ut det här systemet för de andra grupperna kan jobba lite bättre. Blå 5. Det här fanns inte förra veckan. Inne i sundet här så ligger ju 3 stycken egna fartyg. Det är de, ja, vad är de grönblå prickarna. Och de orangea är fientliga båtar och ubåtar. Och det är de som är målet att slå ut här inne. Gulet, ni har ju en liten luddig uppgift. Ni ska slå ut helikoptrar här inne i sundet. Och nu är det ju så att vi har ju inte direkt en maskin som kanske är avsedd för det, men ja, ni får improvisera helt enkelt. Vi vet att det ligger helikoptrar inne i det här sundet här, så ni får försöka jobba med radarn eller visuellt eller lägga upp någon taktik här inne. Jag är flytväst alltså. Ja, precis. Och gul 5 hade vi ingen, va? Nej. Då så. Då är det istället för mackan ändå. Jag inte... Stick. Stick, ja. Vi kan ta den. Välkommen. Hej. Ja, var det någon fråga?
Jag har ett litet förslag här att om någon av oss som flyger här tycker att det var inget kul längre att flyga, så kan han till de andras glädje hoppa in som Arial. Det lär ju snabbt hända om inte de sköt sin uppgift att ta ner S8. Ett förslag. Ett tips. Det går faktiskt att det finns en AWACS uppe, så rattar man in 124 på radion och sen väljer att få en picture eller en boogie dope där. Okay. Så kan man ju få någon angivelse om det finns något i luften. Jag vet inte, det funkar väl så där kanske, men det går. Men om någon blir nedplockad och man bestämmer, jag tar inte en ny maskin. Förra veckan, de stod kvar, de här 8 stycken gröna maskinerna som står nere på Novo. Och de står ju helt obeväpnade och de saknar helt navigering. Men istället för att ta en ny maskin borta på Mykop och flyga hela vägen fram, så kan man ta en maskin nere på Novo och ansluta om man till exempel blir nedskjuten tidigt och vill gå om i sin grupp. Så är det ett alternativ. Vill man inte ta en maskin där, då kan det vara lämpligt. Tyvärr är det ju så att fienden är ju inte synlig på F10-kartan. Men har man tillgång till Lott ATC så kan man ju se fienden. Men då behöver man vara lite färg i det här programmet. Ja, det går inte det. Okay. Nej, men jag tror ni löser den då, Lasse, faktiskt. Mm. Ni är hyfsat rutinerade där borta, så jag tror ni kommer lösa det faktiskt. Du, får jag bryta bara in och säga en sak här? Ja. Ni som kör multithreading, ni vet ju om att det uppdateras inte när ni går in på den. I början på veckan kom det en liten uppdatering. Så se, alla som kör multithreading, se till att ni har uppdaterat spelet genom vanliga version. Yes. Klockan är nu 20:11 är min klocka. 20:10, 20:11 någonting. Det är ingen tidhållning idag. Det som ni ser på de här grupperna om tiderna är förvirrad, det är ingen tidhållning överhuvudtaget. Förslagsvis så är det ju bra om blået kommer iväg lite före alla andra så ni hinner rensa där. Men annars så startar jag servern om 6-7 minuter. Så vi går ner i grupperna och så kommer jag bara starta servern. Så fort den är uppe sen så kan ni hoppa in och så kan ni börja jobba. Jag har några nya med nu också, eller? Yes, det har vi. Baron är helt ny, ja. Ja, jag vet inte riktigt någonting egentligen. Så att jag ska bara försöka hänga på. Du är jättevälkommen och Sive kommer ta hand om dig. Han låter bra. Han är van att handskas med nya. Ja. Toppen. Bra. Då så. Då kör vi. Hallå, hallå. Hallå. Var det Mässensan eller var det? Vad sa du, Packa? Var det Öli Mässensan? Japp, det är Gallos tur att bjuda nu. Mm. Så det är toppen. Det blir sådana billiga typ. Ja, jag är från Värmland. Jag är väldigt, väldigt öppen för det mesta. Alkoholfri och så vidare. Ja, ja, det blir ju så. Jag har ofta med sin egen dunk, så är det lugnt. Aha. Det är ju i princip samma som förra veckan. Det som jag har gjort lite annorlunda är, ni ser här, tror jag ni ser, va? Ja. Att vi ändrar brytpunkt 3 så vi kommer lite längre norrut där. Då kommer vi mer på rak kurs mot brytpunkt 4. Annars hamnar vi väldigt nära samsystemet och vi får en landtunga i vägen. Jag tänker det blir lättare att se målen ifall vi går lite längre norrut där. Det lät väl på Ponsum också nu, som vi kan nog förvänta oss att se jakt i vårt område. Så tolkar jag hans ord i alla fall. Så det är väl extra noga att vi täcker varandra liksom, så att när rot 1 fäller bomb, raket, herregud, robotar, så täcker rot 2 och vice versa. Och som jag skrev, det ser ut på bilden där som att de ligger par 2 och 2. Så att vi kommer ju anfalla i långflank vänster, eller ja, flank vänster, för det kommer ju rotvis.
Så tvåan tar gruppen som ligger till vänster och ettan tar gruppen som ligger till höger. Okej. Okay. Om det nu ser ut som när vi kollar på radarn, men det antar jag att det är. Annars får vi ju justera. Gallo, du var inte med i den här gruppen förra veckan. Nej, det var du inte. Vi gjorde så när vi kom upp mot B3 också, så gick vi över till gruppfrekvensen på radion så vi kunde snacka lite mer internt under själva anfallet. Och sen så hoppar vi tillbaka till samhållskanalen på vägen ut sen. Okej. Okay. Ja. Så vi rattar den så vi har det förberett också innan vi sticker. Jävlar. Någon som har några frågor? Programmering av 15. Ska man ge sig på den eller skiter man i det? Jag kommer inte göra det idag heller. Packa är väl mer expert på den delen än jag är. Jag vet inte hur många punkter man behöver sätta ut för det man... det beror ju precis på. Ibland har man lite otur som nian och sjuan ligger lite tokigt eller sex. Och då får man ju röd lampa hela tiden. Så det kan sluta med att man blir tvungen att navfälla ändå. Om man inte är lite småskicklig på det där. Ja, jag känner egentligen skulle behöva liksom ha en speciell RB15-träning för att testa och göra det. Liksom. Mm. Men det är helt upp till var och en om man vill testa det. Det lägger mig inte i. Mm. Jag hann med det förra gången, men i stridens hetta så glömde jag bort det. Så jag glömde gå upp i attack, så att det var en avfällning ändå. Ja. Kanske var det som resultatet i EPU. Inte fick alla där kanske, men det vet man inte. Nej, det är svårt att säga. Nu är det väldigt liten bild, jag tror ni ser kartan lite grann här, men det är nog så jättelidigt för er. Jag har lagt upp, som sagt, trean ligger här uppe egentligen nu. Det är en liten knix i strandlinjen där som man ser. Så om man behöver ta en fix så kan man ta det över den knixen där. Men då blir det ganska rakt ut till fyra här sen. Och det ser ju ut som att de ligger någonstans i området här. Vad det ser ut som. Fråga där, Erik. Ska Gallo och jag följa med ut där och ligga lite högre om jag då? Eller hur gör eller ska vi... Vi gjorde så sist att sist gjorde vi så att du tog ut ett avstånd från vad var det från 3 ungefär va? Började du ta ut ett avstånd. Men vi skjuter ju 15 på 6-7 mil så att kan ju nästan ligga i liksom en lång flank hela vägen och så skjuter ettan och tvåan och sen så gör vi en högervarv allihop. Och så väntar vi på att vi får träff liksom. Så ligger ni som skydd andra varvet. Ja, exakt. Mm. Så vi behöver inte ta ut så mycket avstånd, vi behöver inte ligga liksom i en klockren formation, men ni kan ändå gå med oss liksom. Ja. Och precis, så vi fäller, går tillbaka tills vi får träffa indikation. Då går vi tillbaka in så får ni fälla och så kommer vi in bakom er och täcker då helt enkelt. Mm. Yes. Det kommer bli kul här. Mm. Då ska vi se. Nej, den är inte uppe än. Vi gör som vanligt, vi hoppar in och laddar och gör förut och allting sånt. Så kan vi knappa B3 tillsammans ifall ni inte hann och har hunnit att kopiera ner koordinaterna där. Mm. Och så kommer vi ihåg att vi släcker lamporna när vi åker förbi Uno. Så det vi blir på själv för det. Ja, just det. Jag tänkte på Erik, det är väl bra om vi slår den där gemensamt och så kolla visa att vi har rätt riktning på den där ihop. För det är den ändrar vi än. Det är den enda punkten vi ändrar egentligen. Så då vet vi att vi är hemma där. Helt enig. Helt enig. Kanske känns tryggt. Ja, det tror jag. Och jag kommer väl göra som jag gjorde sist ungefär också. Vi går iväg på 500 meters höjd ungefär. Och sen först när vi kommer närmare så kommer jag kliva ner på lägsta. Mm. Mm. Ja. Se om det kommer upp någon server då. Ja, den verkar ligga uppe nu. Om det är oskyddad sönder till 2. Den ligger uppe. Kanon, då hoppar vi in i ordning. Ni kan ju säga till när ni har Markström och är med på SRS så kan vi stänga ner Discorden då. Ja.
Ska se, tror du att om jag streamar DCS-programmet, hör CE-radion då tror ni? Eller han kanske sitter i en kärra istället så han hör. Jag tror inte han hör, för det är ju inte DCS som låter i radion, det är ju SRS. Så jag tror inte han hör den. Kommer du sitta ett flygplan så du hör radiotrafiken eller? Nej, det kommer jag inte göra, utan jag ser vilka som kör Discord och så flyttar jag mig dit. Ja, okej. Okay. Ja, för jag kan streama om du vill. Eller om du tittar på FTI-kartan. Mm, jag ser ju FTI-en och hör ja, då byter jag till någon annan istället som kör. Och är det ingen som kör, alla som kör SRS, ja, då är det ju tyst hos mig. Men då ja, ser jag ju vad som händer. Ja, just det. Så då kan vi hoppa in och kolla på vem du vill ju. Ja, ja, det är bra. Tack. Copy. Ground power is now on. Undrar hur mycket speedat det här är, Erik. Vad sa du? Undrar hur mycket preppat det här är. Sen förra. Mycket han har gjort, ja. Det kan bli intressant. Vi kan nog vara hyfsat säkra på jakt i alla fall. Det var RB4, det ska vi inte ha. Den ska vi ha. Och 111. Det är sånt. Den var inte laddad, eller? Nej. Ni kan hoppa in på bas eller på gruppkanal 112. Kan ni säga till när ni är där så stänger vi ner Discord då. Mus, det kan vara så att jag måste byta batteri i den. Det verkar tjura lite. Jag återkommer alldeles strax. Yes, yes. Ja,
jag har det bra. Röd 8 för Rösa. Ja, röd 8 från Rösa. Röd 5, röd 6, Bilsbro. Röd 6 och mig. Yes, är alla redo att knappa brytpunkt? Yes, 6. 7. 8. Ja, tar vi Reflola in. Koordinater är 3, 7. 3, 5. 2, 0. 4, 5, 2, 6, 4, 6. Och det lägger vi då på brytpunkt 3.
21 mil till B3. 7. 8. 6. Yes, och ni ser ut att vara laddade och alla har ställt in attack på vapenbärgaren. QFE i målet är 987 och då tar vi motorstart. Gruppen Victor 21 skiftar kanal Adam och 8 du anmälde när du laddade. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Så 1 anmälan. 2. 3. Röd 5 anmälan. Blå 1 anmälan. 2. 3. Röd 5 anmälan. Död 6 nu på kanalarna. 7. 8. Tror du att du har det bakom? Var redo. Blå 1 taxar ut till banan 04. Mike upp röd 5, 4 ställer på start, där banan 04. Röd 5, flank vänster efter start. Gruppen gul 1 använder länken och väntar in övriga enheter.
3, 2, 1, zon 3. Zon 3, 3, 2, 1, tack. Kanal 1. Kanal 1. Skifta. Röd 5, anmälan. 6. 7.
röd 5 från datorn. 5. 7 grupperad. Säg igen, röd 1. Röd 1, skifta långt bank 5.
Gruppen Röd 1, upp till. Säg igen. Gruppen Röd 1, upp till. Upp till. Rotan röd 1, zon 2. Rotan röd 3, zon 2. Det var röd 5. Lyfta kanal 112. 112, lyfta. Röd 5, anmäla. 6.
röd 5 går upp och försöker ta röda fix. Röd 7 får något fix. Ja, det får jag. Okej, röd 5, första roten, zon 3. Röd 8 har fix. Röd 8 med 2 och 8. Repetera 7. Röd tar målen 280 cirka. Röd tappar på oss från vänster. Om ni har något fjärnt företag i ryggen tror jag de inte på er just när jag går på dem. Ja, det är klart att jag går in igen och sen har jag avstånd. Jag har avstånd 6. 5 från 6. 5. Jag är i luftstrid och skulle nog behöva lite hjälp. Ja, jag får dem. Ja, skjuter. Röd 8 från röd 7. Röd 8. Har du 5? Jag såg en bakom dig som jag tog ut. Jag ser inte fler än så. Jag hade hoppat att jag förberedde färdning. Röd
6, jag fick bortan från den här kultypen med det. Röd 7 har följt den. Fem, vilken höjd ligger på? 500 meter. Foxtrot.
premisser. Röd åtta går mot BC. Har vi tre kvar, frågas från röd 7. Röd 6. 6. Och 7, 8, är du kvar? Röd 8 är kvar. Ja, då drar vi till BC och samlar. Röd 8. Kurs 1. Röd 6 till övriga röd 5. Jag har bränslevarning och behöver gå och landa ASAP. Går du till 90-talet och går runt bara? Jag går mot inlagd L1, avstånd 5 mil. Ja, okej. Är det 90-talet eller? Jag tror det. Ja, men då har du slipsat på rätt sida då. Och spara lite. Så, då är det kurs 1. Röd 8 har 40% bränsle och funderar på att gå över till kritisk. Ja, det är fantastiskt. Röd 7 har 40% också. Planerat till någon. Röd 8. Avstånd 60 till gruppen röd 7. Då skiftar vi kanal 1. Skifta. Någonstans en krypsk. Det ska väl vara Novo då. Gruppen röd 7 anmäla. 6. 8. Jag tror vi skulle kunna landa på Novo. Om det är lika långt ut nu så. Gult så ser ut som en nappa emot. Där var det. Röd 6, vad ska du till? Röd 6, repetera. Vilka bas går du till? Tomer eller 7? Oklart. L1, jag har sydlig kurs, avstånd 30 till basinlagd.
04. Jag har 155. Rad 6 från rad 6. Det ser ut som du är kortet på väg. Ja, jag verkar ha något navfel. Jag svänger österut 6. Jag försöker samla på dig innan du styr. Röd 5, röd 6, försöker landa Anappa. Ja, det uppfattat och släpper vidare. Då kommer du till klipsen. 6. Röd 8 har kontakt med röd 7. Efter högervarv till 04. Ja, Victor 42, klart högervarv över plats. Och röd 2 går in på final nu. Röd 2, klart landa. Röd 3, klart landa efter röd 2. Egen separation. Det uppfattar röd 3. Röd 2 på backen.
Hänger något flygplan i luften? Det är juldekorationer som är lite tidigare. Röd 7, har du kontakt med blå 2 och 1 till vänster om det är klockan 8? Ja, det uppfattar jag har kontakt. Jag kommer gå över plant. Uppen. Röd 2, lämnar banan. Röd 4, klart över plats, höger varv, banan om 4. Höger varv, över plats, röd 4. Kan röd 7 komma in över plats? Röd 7 fortsätter 10 sekunder till vänster över plats och sen fortsätter till höger varv. Vänster över plats och fortsätter till höger varv. Ja, Victor 42 med rot höger bas för landning. Blå 1, klart landet. Landa blå 1. Röd 8, söker bas, skriv på en lång final. Röd 8, klart landa. Har du kontakt med blå 1, blå 2? Röd 8. Röd 7, har du kontakt med röd 4 klockan 10:11? Ja, ska jag släppa in och ska gå iväg. Du har högre hastighet så går jag före. Har du uppfattat, då går jag in på 04. Jag fortsätter på kurs tills du har kommit bakom röd 8 klockan 1. Ja, du uppfattat. Röd 7 fortsätter på kurs. Röd 7 klart in 04. Röd 7 klart in landa 04. Röd 7 landningsklar till 04. Röd 7 klart landa. Röd 4 klar till höger upp på final. Röd 4. Victor 42 lämnar banan. Röd 4, klar för landning. Röd 4, klar att landa på någon av dem. Röd 8, lämna banan.
till 7 till Gudsson. Röd 7 lämna bakom. Röd 4 lämna bakom. Var enda gång, vart är det någonstans ska låta du på? Idag är det att... Ja, jag trycker in mig mellan kärrorna här. Ja, alltså. Det är det. Oakley håller på att köra en Fireflight hem med en nosvinge bara. Nej. Ja, han blev träffad uppe i luftrymme. Jaha, men har han landat? Kunde han inte reparera där? Och... Ja, han bara tankar och stack vidare. Det hjälpte det. Mm. Lite kaotiskt där, jag hade faktiskt, jag fick aldrig iväg. Jag fick iväg en robot mot han som jagade Oakley, men sen gick det inte mer. Nej, jag fick iväg, Gallo själv fick en först såg jag där under vårt anfall, eller strax efter vårt anfall. Ja. Sen gick jag runt och hittade den som låg bakom Oakley, fick iväg en robot mot honom, den såg han och stack undan, då tappade jag honom i moln sen. Fick ni några träffar då, eller? Vet jag. Det ser ut som att vi har slagit ut två i alla fall. Ja. Jag gissar väl att när jag gick ner så blev väl mina robotar, då försvann väl de, tror jag. Ja. Kremsk, röd 6, kanal. Sam, Hilmer, vi är nu med på kanal, eller? Ja, jag såg en till sensor när vi kör mot B6. Jag slängde tre stycken, men inget som träffar. Nej. Skräprobotar. Nej, men just de är 24. De är rätt kass. Ja, det är de. 74 är bättre. Det var ju en av dem som du sköt där som var, den hade träffat om man hade lite mer fart liksom. Ja. Den var riktigt nära. Jag tror det var den andra du sköt där i den striden. Den var obehagligt nära. Det var nog det för mig också. Jag kollade aldrig vilken robot som har varit, så jag sköt nog en 24 istället för en 74, tror jag. Jag tycker det gick ganska smart idag. Ingen förvirring alls. Alltså det gick ganska smooth. Alltså, ja, det var inget. Det var väl inga större problem egentligen när ryssen kom. Ganska bra planerat också. Det? Jo, vi körde den här förra som sagt. Så det var ju i princip detsamma. Bara flytta en bitpunkt. Så att, nej, men det gick ju enligt plan bort från att vi fick jakt på oss som gjorde ett bra jobb. Större. Men det var bra att ni gick på den där när vi anföll, för då kunde vi liksom slutföra första anfallet hela tiden. Ja, jag tog den i vägen sen. Ja. Vilka markströmmar. Okej. Den här är hemma. Ja, det är hemma. Det
det står inte att jag har något rätt. Jag kollade med kontroll F där jag såg bara två fartyg. Mm. Hur många var det vi tog av de fyra? Var det alla? Fartygen? Ja. Jag tror vi fick två. Jaha. Vad jag kan se så fick vi två. Du fick en träff i alla, eller? Det vet jag inte. Jag fick inte upp någon indikation om det. Nej. Oakley, fick du någon träff då? Hör ni mig här? Ja, jag hör dig. Ja, ja, jag skulle nog vilja påstå att det dök upp en liten träff för mig. Snyggt. Ja, vi fick, vi kunde se två fartyg, så jag vet inte fast. Jag misstänker att mina robotar som sagt försvann när jag gick ner. Ja. Ja, vi får väl se på taktik. Det är rätt många tror jag. Vi gick till Erik, tycker du? Vad hände där? Så vi bara... Nej, jag blev nedskjuten. Ja, okay. Mm. Jag fjöste bort den som låg bakom och Clay gick åt kurvan undan och gick upp i moln, så tappade jag honom. Och när vi kom under moln så hamnade vi i kurvstyr bägge två. Då tyckte jag att jag hade koll på honom, men han fick väl en salva rätt i kompet, tror jag. Det var första kulan som träffade mig rätt i huvudet, tror jag. Mm. Jag såg inte att han sköt ens. Jag tyckte jag hade koll där. Nej. Mm. Nej, så det var det. Hade vi klarat oss, tror du, om vi hade fällt och dragit? Tror du det? Eller har valen på oss? Det är en bra fråga. Ni tog ju undan dem medan jag och Oakley anföll. Så vi fick ju våra. Och vi kunde ju ha stuckat direkt, men det var ju lite plan också att ni skulle vänta så inte våra robotar skulle liksom ta ut era mål. Okay. Men vi hade säkert kunnat fälla allihopa och sen ta oss undan. Precis, när jag skulle bara kurva eller gå på dem, då berättade du att jag hade fällt. Så då gjorde jag bara, gick jag bara tillbaka lite och vände mot målen igen. Ja, precis. Så jag vet inte hur mycket vi gjorde som försvar där. Jo, men Gallo skötte ner den då. Ja, okej. Okay. Mm. Han skötte ner den mig då. Perfekt. Ja, det var snyggt. Himla massa tur var det. Jag satt och kikade ögonen på det målet. Är det en Viggen eller är det mig? Ja. Jag fick lite strul och samla efter start, va? Så jag gick på rak kurs och åkte över så. Ja, det funkar. Det löser ju då. Bara man inte stressar så löser vi det. Var det bara jag som hade strul eller höjdmätaren när vi väl var över havet där, så var det inte noll. Alltså jag var inte riktigt säker på höjden där ett tag. Hade ni strul med dem eller? Hade du skiftat QFE? Nej, tydligen inte. Kan vara det för startbasen ligger lägre än havsnivån. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Nej, för det blir lite jobbigt när man inte så att nej, men här är inte noll ytan, utan det är något annat, och då blir det lite jobbigt att förhålla sig. Jag gick på radarhöjd efter D3 där, tror jag. Ja. Mm. Ja, just det kan man ju inte. Ja, egentligen finns det ingen poäng att flyga på höjdmätaren när man följer robot 15. Du ska ju ner nästan och ligga 20 meter över vattnet egentligen, ut förutom radarfixen. Mm. Den tog lite tid för mig där. Jag låg lite för högt på tåg, tror jag. Ja, kanske. Ja, vi kör med det.
Men det fungerade ju bra när jag liksom tar en fix och liksom, allt sånt gick som det skulle. Nej, alltså uppdraget i sig tycker jag gick bra. Liksom. Det är bara frågan om hur mycket vi träffar och att vi förlorar en. Liksom. Bortsett från det tycker jag flygning är utom. Absolut. Nej. Jag märkte nu när jag var en stor krym som tittade på allihop er så frös det på gången. Ja. Men under själva flygningen märkte jag inget i alla fall. Jag hade lag här när jag skulle landa ju. Ja. Var det basen? Ja. Men annars så, annars hade jag ingenting. Förutom när jag kom hit. Oh, vi hade fast en tre mig på oss, tror jag. Mm-hmm. Jag trodde bara det var två. Nej, den där var viktig. Spännande, när jag väl kom ner på Anapa så rullade jag in soppan på slut och rullade över sträck så jag kunde få baspersonal till hjälp. Det var på håret. Ja. Och hade jag flugit typ 5 sekunder till så hade jag fått 2 robotar i ett fartyg. De svänger ut, svänger tillbaka in och precis när de är framför fartyget bara försvinner de. Det är på oklick träff i alla fall. Tror jag. Ja, det var. Jag tyckte jag fick en markering i alla fall. Så. Ja, det fick du. Det var bra. Oj, Pakistina, tog du vart det radarfixen nu eller med B7? Eller B7? Ja, jag körde BX.U. Ja, för dina gör ju en jättespännande kurva där. Hur ser det ut då? Ja, det ser... Ja, vänta, ska vi se. Ja, det kan det. Det är bra artigt att göra från början. Du ändå väntar på... Ja, precis. ...på en bra... Nej, jag hade varit uppfostrad så jag gjort det direkt. Här är dina packar. Varsågod. Där. Och så kommer de att göra den här. Den lilla tvärsvängen där. Och sen försvinner de där. Det är mina. Ja, det är dina som är här. Ja, de bara försvann. Ja, de bara försvann. De försvinner. Jaha, det är bara kort borta. Men jag finns på taktbilen, va? Ja, du är med. Du var till jag träffade. Det är du. Ja, jag tänkte samtidigt också. Nej. Och här kommer Gallos då. Den ser ut att träffa då. Mm. Sänger ut, sänger tillbaka och Oakley har fått en, va? Ja, Oakley tog en här. Mm. Så det var de två vi fick. Likadant som förra. Ja. Och här är det bara ett enda stort. Ska inte se, vi kan gå och kolla på dem. Vi kan få Gallo för han skjuter ner en bunder. Hade vi inte varit på jakten där, alltså, då hade jag nog kunnat lägga lite mer tid på BX-arna. Ja, det var lite läskigt här såg jag. För när vi går upp här, jag och Oakley går upp och tar så, då ligger ni kvar lite grann. Och ligger ganska jämsida, så det såg ut, ni såg kolla fel vinkel förut, men när jag går ner där kommer Oakley ner. Ja, det var inte så farligt. Det såg ut som att man gick ner precis mellan er. Kan du kolla hur det ser ut hela vägen fram där bara? Ja. Här någonstans så spånar väl jakten in, tror jag. Där går jag upp. Eller här håller jag på med fixarna där, ser jag. Ja, precis. Där dyker upp jakt här. Nej, där kommer våra här fram. Ja, just det. Det här är ju farligt. Ja. Precis. Här någonstans ropar du packa att de är klockan 11 för oss. Ja, jag tyckte jag såg något där. Och han kurvar ju in på oss direkt där. Så du fällde där, ja. Ja, alltså. Då fällde vi. Och jäklar, han är på mig där. Ja, visst. Tack Gallo, säger du det. Han tog Gallo. Ja. Snyggt Gallo. Fick han mig redan där? Gick det så jävla fort? Men hade Gallo fällt? Hade du fällt dina... Nej. Nej. Det går han efter. Jävla. Ja, just det. Jag såg er, jag såg det. Han är på oklägg där, ja. Ja, men sen när jag har fällt så går jag in och hjälper Oleg. Men jag missar med en missil, tror jag.
Så där är när Oakley ropar på mig först där. Där har jag ju drömläge. Och så bara missade. Oh, no. Jag var grymt nära. Där är vi, jag tror jag gjorde likadan som dig på. Ja. Jag skulle hjälpa och läkta längre fram sen. Ja. Ja. Det är väl då att klicka precis. Nu är ni... No, där gick ni i anfall ni. Precis, och då kommer du upp mot Oakley här. Ja, kolla här nu. Jag tror att jag... Ja, Oakley sköt det här. Ja, vänta. Ja. Jag har koll på Oakley där, men... Det är det du som är bakom. Ja, vi ska se här. Jag skjuter något. Det är jag. Det här, ja. Men den missar ju. Ja. Och sen får jag ingen mer... Sen stannar min motor här. Ja. Tror du. Ja. Så jag lyckades återstarta den där. Så det var ju fullt... Där kunde man ju lätt bli plockad om man... Ja, för sen går jag ner på dig. Mm. Då kommer Gallo där. Plockar han en till? Nej då. Men det är ruggigt nära. Den är nära. Och tre. Ja, det är helt... Och sen drar vi bara, vet du. Ja. Det här beslutar vi oss för att dra, tror jag. Ja. Det tröttnar han också. Jo, gör han. Jaha. Ordersålen eller? Ja. Möbligt folk där. Ja, men då går vi upp. Ja. Tack för det hörni. Bra jobbat. Mm. Tack så mycket. Förväntansfulla. Något. Du är kemilärare alltså? Ja, typ. Typ? Ja, nej, men det, jag är kemilärare, men just i den här kursen så är det naturkunskap, de har en mindre del kemi. Vilka åldrar? Gymnasiet. Okej. Okay. Mm. Jag är mattelärare i mellanstadiet och högstadiet. Ah. Ah, ja. Ja, vi brukar ju räknas till samma skrå. Ja, jo, men, ah. Jo, jag är NO-lärare också, men jag undervisar inte NO. Så. Ah, nej. Så det är samma skrå. Det är ju ett ganska trevligt ämne att undervisa i. Ja, verkligen. Som sagt, då var vi lite jättetända på det. Vadå då? Det är ju fantastiskt. Ja, vi har ju skate och skate-elever och serieteknisk elever. Mm-hmm. Syror och baser var väl inte deras väg, om man säger så. Okej. Okay. Så du visar inte så här kemiska reaktioner med, vad heter det, såna här ämnen med en valenselektron liksom, som smäller häftigt? Nej, vi har ingen labbsal där jag är på den skolan. Alltså, det är mest vardagskemikalier. Jag får titta på fråga Lund istället. De smäller en massa saker där. Du, jag hade sprängförbud på förra skolan. Rektorn tyckte att nu får du inte spränga mer den här månaden. Ja, man måste ju locka eleverna på något sätt. Jag drog av några ganska häftiga smällar. Du vet när man måste gå och lägga tillbaka de här ljudisoleringsplattorna upp i taket efter lektionen, då är det smullig ganska bra. Det finns väl bättre grejer än sån där socker- och gödningsmedel idag, kan jag tänka mig. Ja, vi hade på min tid. Lorex och socker hade vi. Ja, det var det den hette. Ja, det var, ja. Var det inte det klorex, var det inte ett gödningsmedel. Men har du vätgas på skolan? Och syrgas? Jag undervisar mellanstadiet, så vi har verkligen jättebasic grejer liksom. Men du kan tillverka, men hur som helst. Ja. Nej, men lite vatten i en hink och så yes, så att det skummar, bubblar. Och så ner med två slangar, en vätgas och en syrgas. Då blir det ju hälften på bubblorna. Och så hörs det skydd på alla elever. Och så tar man en, du vet, de här braständiga tändstickorna. Och så står man och försöker pricka hinken på 5 meter. Och när man då sen träffar hinken, då smäller hela hinken. Så står det vatten ända upp i taket. Häftigt. Och så måste man öppna rutorna. För annars så spränger man rutorna.
Kyper, gör inte det på mellanstadiet, då är din lärarkarriär över. Ja, det tror jag också. Men jag vill gå på dina lektioner alltså. Jag var lite vild en gång till. Ja, men det är ju lite mer kul än att du ska bara sitta och trycka i sin iPad eller iPhone, va? Ja. Nej. Oj, där sprängde någon mig. Jag köpte airbags och så skulle jag spränga dem ute på idrottsplatsen. Mm. Och angiven tid klockan 10. Mina elever. Halva skolan var där. Sen kommer brandkåren och polisen. Och jag tänkte, nu är det kört. De bara, nej, vi hörde att du ska spränga en krockkudde. Så vi ville kolla på. Häftigt. Då sa du någonting som eleverna kommer att komma ihåg i alla fall. Det är film på skiten. Hur gick det då? Ni får gärna dra lite stories sen. Men Nu kör vi. Nu kör vi briefing. Så jag lägger upp min TechView på skärmen här så kan vi titta samtidigt som vi pratar. Rödet, ordet är erat. Jag delar upp oss i två rotar med RB15 och gick in för att rotefälla en och en. Eller en var. Så att vi fördelar våra robotar förhoppningsvis på ett fartyg vardera. Ja, det gick så där med fällningen. Vissa fällde inte och vissa fällde för mycket och vissa fällde lagom och så vidare. Men tre båtar blev sänkta. Och sen gick vi tillbaka och samlade vid B4 och jag räknade flera gånger och fick till 5 flygplan i formation. Det var inte bra. Så jag gick in och undersökte en av dem och visade sig vara en Viggen, men då måste ju den andra vara något annat. Och det var det. Och till slut efter massa kurvande innan de andra hann komma till undsättning så fick jag några träffar i vingspetsen. Och sen tappade kontakt med vattnet och gick ner. Men de fick ner den istället. Ja, ni hamnade här borta i lite kurvande här med den. Mm. Och jag frågar, vad är folk? Och så svarar Uno, är klockan 5? Har jag 2 flygplan klockan 5? Någon av dem är Uno. Jag gissade fel. Ja, men jag var liksom tveksam när jag skulle skjuta på, va? Men då såg jag att någon sköt spårljus och så såg jag att du blev nedskjuten och då sköt jag på den som sköt spårljus och den 24 tog på den MiG-19. Men det var också det enda jag fick gjort, för jag fick inte iväg mina robot 15 och varför har jag faktiskt inte någon aning om. Förmodligen klantigt, men man har ju gjort det några gånger så det borde ju ha gått bra. Ja. Hamnade tyvärr alldeles för nära för att kunna skjuta robotar själv mot den där. Här tar vi fartygen först här. Så pang, pang, 2 fartyg ut och så är vi väg med en robot till ut med 3:e fartyget. Och sen vart ni fullt upptagna i den här luftstriden här ute då. Varav ni tampades med en stycken, en annan. Han stack åt det här hållet, det var ju lite konstigt. Han vände tillbaks igen. Så här vart det lite fight då. Det var här vi fick kontakt med den och sen. Så de förföljde oss ganska länge. Men jag tänkte, nej, den är långt borta. Vi behöver inte liksom bry oss. Ja. Sen innan vi ansamlade ihop så hann de komma nära. Ja, och då blev det fick vi den där till slut där. Så om jag ska sammanfatta det här vad chefen säger, CE1 alltså, så säger han, ni hade en uppgift, sänka fartyg, inte att ge er i jaktstrig med några MiG-19 och bli nedskjutna, utan när ni har skjutit era robotar, åk hem. Ja. Men det är ju inte lika kul alltså. Men det var ju rätt sammanfattat, Uno. Men då är en fråga till dig. Ja, ni har en uppgift. Ni ska ut här och ta de här båtarna.
Men här blir ni ju faktiskt direkt konfronterade med en jakt på er. Ja, jag vill nog säga att gruppchefen där, han sökte lite strid faktiskt. Han muckar gräl. Ja, han muckar gräl. Ah, okay. Han kunde ha stuckit för länge sedan liksom in mot land. Vilket man skulle ha gjort för att komma hem och hänga nya Robot 15 och åka ut där robotar. Men vi noterar det. Det här är ju som sagt roligt också. Så att, ja, vi hade 4 robotar gick på samma båt här, såg jag. Mm. Det blev lite dubbelfällning. Så. Ja, jag hade vippan i den främre neråt, ändå gick bägge robotarna. Ja. Ja, det funkade för mig, men när rotechefen fällde 2 så trodde jag att jag hade missat något, så då fällde jag en till. Ja, just det. Då ramlade jag iväg bägge 2. De här helikopterna som låg här, de störde ingenting på radarn eller något sånt där? Alltså de noterade ni aldrig, va? Nej. Vi såg aldrig. Ja, jag såg en massa prickar i luften, men det var liksom långt bort, så brydde jag sig inte. Vi fällde på 60 kilometer. Så. Ja. Något mer från röd 1 innan vi går till röd 5? Nej. Då så. Mm. Har vi röd 5? Ja. Nej, det är egentligen en ganska liknande story. Fram till anfall så gick flygningen helt in i plan. Sen får vi på oss 2 stycken MIG där. Men vi delar upp oss också i 2 rotar. Den första roten går in i anfall på varsin kaka där. Får iväg våra robotar och sen så byter vi över och försöker att täcka. Hamnar i luftstrid och jag tappar honom i molnen där, och sen när jag kommer ner i molnen så ligger han på min 6 och då får han ett skott rätt i cockpit på mig. Under tiden kan jag plocka Gallo ner den där och sen så går andra roten in och fäller mot fartygen. Och moraliskt sett så räknar jag det som att vi fick ut alla fartyg. Mina robotar försvinner när de har kontakt med färgen på fartyget. Men precis då går jag i vattnet så då försvinner robotarna. Det där är så konstigt att det är på det sättet. Ja, så att... Mm. Och sen Packes robotar bestämmer sig också för att bara försvinna en bit från fartyget. Okej. Okay. Så att... moraliskt seger. Annars är det 50% enligt... Ja, precis. Så är det. Men jag ser här, lyckades ni kurva ner den här MIG-en till slut också, eller? Nej, det tröttnade vi allihop tror jag till slut. MIG-en gick hem och vi gick hem. Ja, någon som gick i vattnet där? Ja, det var där fick han mig. Ja, okej. Okay. Han, där kör ni runt och han gav sig inte, utan han... Jag hjälper Oklik lite där, men sen så får jag motorstopp och lyckas... återstarta också innan vattenytan precis där någonstans. Man ser att jag bara planar ut. Okay. Jag fick vägen, men sen här jag någonstans så bestämmer vi oss för att gå hem bara helt. Det syns tydligt. Då gjorde ni det som Uno sa att man ska göra då. Men i ert läge, här är ju Uno då. De här skulle jag säga inte muckar gräl. Utan de får ju faktiskt jakt på sig direkt. Ja, det får de. Men jag är ganska övertygad, och Stellan kan väl korrigera mig, men både för attack och jaktförbanden, så till varje pris undvik kurvstrid så att säga. Stick! Det är inget bra läge med kurvstrid så att säga. Va? Du åker dit på den du ser och så vidare. Utan man tränar alltså stridsmässig avancerad flygning i rota och grupp, och man tränar jaktstrid för att man ska kunna dra sig ur ett taskigt läge så att säga. Inte för att ge sig på den andra. Sen om de finns framför näsan så det är klart man ska skjuta. Men så är nog faktiskt, eller var nog taktiken på den tiden. Men det var ju aldrig så. Utan den som hade mest film i sitt skåp var ju den som var bäst i divisionen så att säga. Ja, det var väl bara det att vi hade ett uppgift att sluta. Inte slutjakten. Nej, jakten gick jag aldrig på. Jag gick på helikoptern. Ja, men du var i gul. Ja. Ja. Så, något mer från röd 5? Nej, jag vet inte om gruppen har mer att tillägga. Alla kom hem. Oakley kom hem med ett rejält skalat plan, men togs ändå hem, så det var ju snyggt gjort. Ja, verkligen. Du tog ju hemma. Nej, slut. Röd 5.
Ja, blå 1. Jag sa ju till er att ni måste slå ut det här målet. Hur gick det? Sa jag blå 1? Jo, ja, men ja. Det gick bra. Det är inte ens skrotvärdet kvar på bitarna som ligger där. Hade ni för taktik då, Sive? Vad gjorde ni? Jo, om du ställer dig på målet ska du få se. Vi valde att första roten satt igång mellan avstånd 10 och 20. Det är alltså utanför räckvidd för satan. Så lobbade vi robot 75. Och under tiden så gick de andra in på lägsta med BK90. Med bred spridning så att vi skulle släppa alltså då 8 BK90 rakt över målet. Och tänkte, vad väl fan. Och det blev bara skit kvar. Sen är frågan om vi träffade något eller om det var bara BK90 som slog ut allt innan vi hann. Jag ser ju inga 75er där i alla fall. Men det är ju vackert det där. De slår ut allt med de där BK90-erna där. Men de hann aldrig skjuta på er ens? Nej. Så vi kom hem allihopa. Ja. Och vi hade vapen kvar. Robot 75. För jag var inne och tittade på målet. Och det var helt sprängt i små bitar alltihop. Mm. Så att, ja, det ju... då avbröt det... vi och åkte hem. Mm. Hur gör man när man lobbar en 75a? Stiger upp till 500 meter på avstånd 20. Och sen siktar man in sig så man skjuter på avstånd 15 och så ner igen och svänger runt. Och sen går man i en cirkel runt. Ja, ja, så man gör inte någon sorts skjut rakt upp i höjden och så trillar den ner då? Nej, tossbombning menar du? Nej, det gjorde vi inte den här gången. Nej, men du sa lobba, jag tänkte. Det var väldigt avancerat. Ja, det var långt håll. Och som regel så ser jag inte utanför 5 kilometer. Så att... Nej, så vi löste uppgiften. Snyggt. Fick ni någon jakt på er? Det fick ni inte. Nej. Nej, de kommer här. Mm. De var ämnade för er. Ja, då får de flyga fotare nästa gång. Eller om det var så att det var de som gick på oss faktiskt. För här kommer blåa. Det var de vi fick på oss istället. De flyger ju snygg försvarsgruppering. Ja. Det var ju, vi kom ju in här. Vi hade taktiken att gå in först med en rot och skjuta 75er in på de här båtarna här inne. Vilket gjorde att vi, nu ska vi se vart vi har Stellan där. Andra roten gjorde en 360 vid B4 för att komma in efter oss. Det var våran taktik och sen efter skott så skulle vi gå ut, samla ihop roten och sen skulle vi göra ett nytt anfall in rotevis. Nu hade vi Schuppli med en massa tekniska problem idag. Så det var jättesvårt. Men vi fick den här jakten på oss här. Vi var ju i princip direkt angripna här ansåg vi. Så att vi fick faktiskt gå i strid med dem. Det gjorde att vi fick kurva ut dem här. Och sen släppte vi in andra roten först på målet. Och så gick vi ut och samlade under tiden. Men det var svårt att se målen, sa Stellan. Ja, jag steg upp och tog radar, men då visade sig att jag låste på de där 4 som jag såg. Och det var ju speedbåt, så att när jag dök första gången så trodde jag att jag låste på en speedbåt, men jag låste på en helikopter när jag kom närmare och sköt ner den. Där är du, ja, precis. Du kommer in här och plockar en... Jag plockar en helikopter. Så. Ja, just det. Därför att det var så svår belysning. Jag hade inte fått ordning riktigt på EP13. Jag var tvungen att justera det i dykningen. Där. Jag tyckte det var svårt ljus för EP13-siktet idag. Ja, det var jättesvårt. Ja. Och sen gick jag ut. Och sen jag tog en speedbåt så småningom och ytterligare en helikopter med Robot 75 och en helikopter med 24 på slutet. Så vad jag vet så var det en ubåt och en helikopter kvar tror jag när vi var färdiga. Jag tror vi rensade nästan. Vi rensade ganska bra. Ja. För vi kom in här och lyckades skjuta ut lite grann här. Och sen gick vi ut. Nu är det bara två kvar. Eller så. Och sen tror jag nog att vi... Nej, den är borta den också nu. Jag tror faktiskt att den där ubåten brann också till slut. Ja, just det. Den var nog ganska så skadad, vet jag. Så det var rätt så rent där inne i alla fall. Och sen så fightade det ut någon helikopter där på slutet också. Så det, så att, ja.
Om du kan visa den där första när ni sa ni blev påsakta utav ja. Fienden där. Här den såg jag när du skrek till där framme. Mm. Och då såg jag er sen, tänkte, då kröp jag ner på absolut lägsta. Jag tänkte, ja, där kommer ju ni där, va? Och så kommer vi här. Just det. Och hamnar ju då i. Och det tog de er. Har det lite lugnt? Där. Men, vänta lite grann. Stopp där. Stopp. Vad skulle ni åt när blåa då? Vi skulle gått hem, menar du? Ja, istället för att börja svänga med de här. Så kunde ni ju gått så att säga åt det här hållet. Jag vet inte om de syns. Alltså, sydväst. Släng fullgas, zon 3, pang. Och de inte hade haft en chans. Och då hade ju CE1 varit väldigt nöjd för att ni hade kommit hem istället för att hamna i jaktstrid med några som ni inte är vana med att slåss med. Men står det inte instruktionen nu att det ska man normalt sett göra om det inte är MIG-19, för då får man fightas? Ja, men alltså nu säger jag om vi liksom ska prata om hur vi skulle lära oss på den tiden, vilket vi aldrig gjorde, va? Eftersom det var så kul med jaktstrid. Men i det här läget så hade ni ju världens chans när ni mötte dem. Stick mot, vad blev det, norr eller något sånt där. Zon 3, släng fälttanken och de har inte en chans. Ja, nej, men det är rätt. Vi valde ju att göra så här för att skydda ställan. Ja, vi gick in i kronstid istället. Och så, vilket lätt kan gå åt helvete liksom. Så att, ja. Ja, men det är rätt. Hade jag fått dem på min rote istället? Ja, precis. Vi tänkte det. Vi får ju ta fighten här så vi i alla fall kommer in med en rote på mål. Ja, det är bra. Men det gick bra för oss där för att vi kommunicerade rätt så bra där vi två. Så Ola och jag hade bra snack. Väldigt snyggt ut. Här nere kommer jag in där nere nu. Ja, just det. Du ligger här nere. Ja. Kommer in där. Och sen när vi var klara här, då valde vi, nu går vi ut från området här och låter dem gå in och sen så vände vi runt och så gick vi in. Och så gjorde vi så ett par varv och så var det hyfsat rent. Det var ju städat där uppe sen. Alltså. Det var ju... Ja. Vad bra. Nu ska vi se. Då gul 1. Ja, vi tyckte vi var jättesmarta så vi satte fast 2,75, 2 Akan-kapslar och 2,24 på våra flygplan och åkte iväg. Och tänkte nu ska vi kunna fixa det här också. Väntar vi in så att alla skulle kunna åka iväg och genomföra sina uppdrag. Så vi skulle ha som vägen fri fram. Och det var lugnt och stilla faktiskt ända fram. Och så lyckas vara på motorstopp. Och sen de andra sköt vad de kunde se. Men som sagt, det är inte världens lättaste att skjuta ner helikoptrar. De är ju svåra på låsning med 24. Ja, jättesvårt. På. Och sen fick vi hjälp på Hilmeby också sen då. Så att vi... Det löser sig, tyckte jag till slut. Jeffs tog några och Stick tog också någon tror jag här då. Precis. Så att det är vår uppgift, den tyckte vi att vi genomförde bra. Ja. Jag det tror var ju som sagt, vi hade ju den här S8 var ju utslagna som vi hade tänkt oss också. Så att vi hade ju fritt fram hela vägen. Nej, och tittar vi på allting nu när det var färdigt så var det ju inte mycket skrot kvar här. Det var en helikopter kvar här inne. Ja, en till där, kanske två. Utav 8 var det från början. Mm. Vi åkte ut igen från Novo, men så fick order om att gå tillbaka till Krym skulle landa. Va? Jaha, ni var lite sugna där. Ja, ja och då gjorde vi det. Åkte hem. Ja. De där 24 helikopterna. De är farliga om man kommer alldeles rakt framifrån på dem. För han, den där gubben som sitter där framme med sina kanoner, han har bra läge att skjuta. Dessutom det är ju ingen IR-signatur rakt framifrån, utan de har väl utblåsen åt sidan på sina... Ja, det är jättesvårt alltså. Ja, de är svåra. Man ska komma kanske 45 grader bakifrån eller något sånt där. Men i 17 ställen, kunde du alltså skjuta en Robot 24 mot en... Ja, jag lyckas få ton på en utav dem. Det fick jag så, det var fantastiskt. Så jag sköt bägge robotarna. Men det var ju 24 Johan, den brukar man aldrig få ton mot helikoptrar. Men jag lyckas väl komma rätt i utblåset, jag har ingen aning. Kanonbra. Jag flög lite i eftermiddags på att träna på helikoptrar. Och jag hade ett par läger där jag kom precis rakt framifrån, då sköt de ner mig. Rakt framifrån, sitter bra gubben där längst fram, han som inte flyger.
Och du får ingen ton alls på dem. Nej, det får man inte. Men om man kommer in så där 45 grader bakifrån, va? Mm. Där utblåset är. Det var den där då, som jag då piper du. Mm. Sen fick ju Jeff, du fick ju fel. Du hamnade ju någon form av död räkning där ett tag. Ja, jag hade jättemycket lag och helikoptrarna hoppade omkring med värsta UFO-manövren som tätt. Men jag fick en nypning och sen när allting vaknade igen, då hade jag blivit ihjälskjuten. Ja. Ja, okay. Men sen märkte jag hade när jag gav mig hemåt sen för landning, då låg mitt navsystem mot skogen, men då rensade jag. Det kan vi ju komma ihåg. Tryck på det fungerar ibland. Alltså. Det rensade upp systemet och så fick jag pekning till Krymsk. Ja, just det. Jaha, för jag hade inte heller kurs till Krymsk. Jag hade bara 6% Ja, men det funkar alltså. Lyfta det blocket och tryck på rensa-knappen några gånger så brukar jag faktiskt rensa upp det. Så det får du tillbaka ditt ursprungliga system. Det funkar. Det blir så när man ligger och kurvar så är det man... Det, trots att det är en M5 så... Men det kanske var så att jag hade B6 någon gång när jag hade skiftat dem utan man tänker på det. Då flyttar man i navsystemet. Ja. Men det funkar med att rensa. Hur rensar man? Ja, det finns ett bläck på höger sida. Det kan du titta ner på höger bredvid. Bredvid den datapanelerna under där. Det finns ett som står rensa. Ja, ah, okej. Okay. Du får trycka en gång så du lyfter upp bläcket och sen trycker på den runda knappen. Den står nere vid... Ja, just det. Ja. Så det... Och det funkar. Kanon. Vi brukar avsluta med den här. Ja, förlåt. Nej, jag tänkte bara på i starten. Vi har väl egentligen kommit överens så att när ettan säger fullgas så går alla fyra upp i fullgas. Sen räknar ettan 3, 2, 1. Mm. Och när han tänder och man trean ser lågan så att säga. Då börjar trean räkna 3, 2, 1 och så tänder. Så att inte trean också behöver säga fullgas. Okay. Slipper vi det pratet så att säga och dessutom så får vi ihop grupperna lite. Nej, jag bara tänkte för du sa 1 fullgas tror jag. När vi ställde så gör det. Ja, just det. Men ja, just det. Jag sa första roten fullgas så sa jag. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Och den där, nu vet jag inte, var det wake på nu på servern här eller? Ja, det var det. Ja, för att det är... ibland upplever jag när man startar för tight bakom första roten att det blir väldigt turbulent om man går för snabbt på dem. Mm, man får lyfta. Men du, lite extra. Ja, okay. Har man zon 3 så tål man ju att lyfta. Ja. Jag lyfte upp. Ja. Jag fick ändå en liten kyss men det var bara en liten. Jag har en liten fråga. Röd grupp, låg ni på kanal 1? Ja. Ettan låg på kanal 1, ja. Och blå på kanal 2. Ja, blå 5. Vi låg på kanal 2 fram till att vi gick in mot målet för att då hade vi bestämt att vi går över till gruppkanal här för att vi behöver chatta en del. Ja, för att jag ville ha lite information från er men jag fick inte kontakt med er. Ja, just det. Vi låg på kanal 2. Jag listade ut att vi låg på gruppkanalen till slut. Ja, det gjorde Jeffs ju. Ja, så då ropade jag kolla på... Men jag tänkte på det, kanske vi ska ta upp kanske när vi... Ja, det är ju inte, det var ju lite, det var, sa inte vi till någon att vi gick över på gruppkanalen. Jag frågar, varför låg inte kvar på tvåan då? För det, ni var ensamma på tvåan. Nej, vi hade blå ett också där. Ja, okej. Okay. Så det var därför vi kände det. Så det var ju order, vi bröt mot orden, Lars-Erik. Nej, det var ingen, jag ville bara veta så att. Ja, men det var så vi gjorde i alla fall, för vi kände att vi behövde prata en del där. Mm. Andra gången du bryter mot orden här. Du bröt ju hem och ger dig in i jaktstrid, sa ju. Ja, dessutom. Vad blir det för straff? Det blir ja, vi får tala med flygchef. Vi är med vakthållande flygchef här. Ja, det är jag. Ja, det var inga problem. Jag går och pratar med mig själv då. Ja. Du får slå det på fingrarna. Ja, precis. Den här, jag bara titta snabbt där hur det ser ut när vi kom in över fältet. Ja, det är... ja. Och jag valde att gå direkt på vänster medvind istället för över fältet. Ja. Och jag hängde på dig där för jag hade kontakt. Jag ligger bakom ner där. Så och sen parkerar vi på lite smartare ställe. Vi ställde oss framför hangaren. Ja, det gick bra.
Ja, men bra hörni. Det var ju ganska bra utdelning idag tyckte jag. Målområdet. Vi slog ut väldigt bra. Lyckat på det sättet. Några egna förluster. Idag var det satt på det sättet att respektive röd 1, röd 5, blå 1, blå 5 var satt att när ni går in i det här området så kommer ni få en rotejakt på er. De var styrda mot er lite mer aktivt den här gången. För att det skulle störa och testa oss i det här läget. Förra veckan när vi körde då fanns det ju en jakt här inne, men den gick ju att landa någon annanstans. Den brydde sig inte om oss. Så det var aldrig någon som hamnade i något störande moment då. Men jag tycker det var bra jobbat ändå. I eftermiddag så lekte Lars-Erik och Velvet och jag lite grann. Jag var bara med som slängfemma eller trea för de andra. Jag skulle ju inte skjuta på helikopter egentligen, men då, vi höll på där och då konstaterade vi att vi måste ha en ärjal. Mm. Det är aldrig någon som vill vara ärjal, det är det som är problemet. Ja, det handlar väl om att utbilda någon. Jag satt faktiskt, vi gick in på någon server där så satt jag mig i en F-14 där på marken och var ärjal medan de höll på att panga på helikopter i den där. Men jag har svårt för det här med, jag kan ju se riktningar men inte avstånd och sånt där, men det är ju en fråga om utbildning va, och sen likadant det här med att ha en trafikledare när vi kommer hem, det är ju också suveränt alltså.